tror jag bestämt att jag har allt jag behöver ha. Och nu har jag också varmt och gott omkring. Men det här är ett av alla de rum som finns här på Julita. Ett rum som jag ganska snabbt blir väldigt förälskad i. Det är ett rum som har någon slags ändå lågmäldhet om man tittar på färgerna som finns i rummet. Och sen så har vi tryckt på med jul här. Vet ni vad jag ska göra nu? Jag ska använda mandarinskal. Mandarinskal som man normalt slänger i närmsta sophink. Men inte jag. För jag hittar på något att göra med dem. Det handlar om att skala mandarinen utan att skalet går av, så att man kan liksom linda av skalet på det här sättet. Så man får som en lång snodd. Och genast så sprider sig en doft i rummet som är otroligt bekant. Alltså för mig är mandarindoft väldigt mycket jul. Så, då har jag fått något som ser ut på det här sättet. Och vad jag gör då är att jag tar bort den här väldigt snurren här fram, bryter bort den. Och så lindar jag bara. Och då kommer jag få någonting som väldigt, väldigt mycket ser ut som en gul ros. En blomma, men man får också en väldoft i rummet. Ser den ut på det här sättet. Lite grann som man gör marsipanrosor, ni vet. Och den här kommer att torka så småningom. Den kommer att bli helt stenhård och kommer att hålla sig hela julen. Trä igenom en sån här ståltrådsbit så att jag kan fixera den här. Så. Så viker jag till den här nere. Blir en sån. Jag ska nog göra i alla fall en 5 stycken såna här. Det är klart att man sitter så här och lindar mandarinskal, då kan man tänka sig, men ska det vara nödvändigt? Men vet ni vad jag har tänkt på? Jag har tänkt på att det är just när man gör saker som har med julen att göra som julkänslan infinner sig på riktigt. Jag tror att allt det här framför julen är det handlar om egentligen. Det är då det sätter sig på djupet. Aldrig fel att linda lite mandarinskal för att komma i stämning. Jag var ute i min egen trädgård och hittade den absolut mest spektakulära grenen som finns. Den här var liksom en del av ett dött åkeröträd. Så kör jag ner det i sanden. Det finns sand här i. Så packar jag till den där så att den sitter bra i krukan. Och i det här fallet, eftersom jag har en grön kruka, så är det vackrast att använda den här väldigt ljusa mossan. Så, och eftersom jag nu har då ståltråd på mina mandarinblommor så kan jag ju liksom linda fast den här på ett smidigt sätt. Och den här tråden är grön så den syns inte så mycket. Så den sista, var ska jag sätta den någonstans? Där någonstans. Jag ska använda lagerblad här också. Då får vi in en doft till. Då måste man sätta på sig så man ser vad man håller på med. De här bladen tänkte jag också att jag skulle använda då, den här lilla ståltråden och fixera. Och då kan man ju använda olika typer av lim naturligtvis. Men nu tar jag ett sånt här smältlim. Trycker jag ut. Så lägger jag i en liten tråd där i. Som sitter. Så gör jag likadant i andra änden. Så kan jag lägga på så att man får lite fel blad på det här viset. Så, då har man den varianten. Så tänker jag mig att man bara viker runt dem på det här sättet. Så. Ett mandarinträd som doftar hur gott som helst. Och för att liksom flytta det här ytterligare mot den fina högtid som vi faktiskt jobbar emot nu. Det är jul. Bara för att säga det, det är jul. Hur gött är inte det? Det är bara några veckor kvar, hörrni. Och så ska jag hämta lite. Och då har man då en näve med paradisäpplen. Och det här är ju en julikon har blivit för mig. Då tänkte jag att jag bara snör på dem här nere. Och som om inte det vore nog så tar jag en näve med kanel. Och på väldigt kort tid så har jag faktiskt byggt mig en, tycker jag, en väldigt fin juldekoration. Och jag tackar.